Uppgiften 14.4. Här har vi en neutron som sönderfaller enligt den här formeln 1.0.n till 1.1p plus 0 minus 1e plus en neutrino 0.0. Sådär. Och vad jag gör är att jag beräknar massan, eller om man vill skriva Q, det har vi gjort på lektion. Men skillnaden i massan, det är ju då den där massan, 1,0086649 minus 1,0072765 minus massan för elektronen som jag har missat att skriva upp, och den är 0,0005458 0,0005458. Så jag får skillnad i massa till, och så knappar vi lite grann. Och det blir 8,3982 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 4 U. Så det här är massdefekten. Och för att räkna då energin så tar jag massdefekten 8,3982 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 4 och multiplicerar den med 931,494. Och då får jag det till 0,7823 megaelektronvolt. Så 0,78 megaelektronvolt.